tillbaka. Björn här från Giga.nu. Jag är här för att presentera Giggen 25 cm. Det är ett bete som jag har tagit fram under väldigt, väldigt många år till perfektion enligt mitt tycke. Den är 25 cm lång, som namnet säger. Den har en väldigt, väldigt lugn och sävlig gång med väldigt, väldigt mycket paddelrörelse. Och det gör att du kan veva hem den här extremt långsamt. Tack vare att vi har en extremt stor paddelrörelse gör också att vi får en extrem belly flatch. Extrem sida-sida gång på det här betet, vilket jag gillar framförallt när man ska få stora gäddor. Mitt riggtips till er för att rigga jiggen 25 cm är med en stor stinger och stora krokar. Föredrar storlek 3-0, helst lite wide gap för att få den här till att kroka på bästa möjliga sätt. Jiggen finns även i två andra storlekar, 22 cm och 19 cm. Vi hade lyckat fiske med jiggen under Fly vs. York 11, en produktion jag definitivt tycker att ni ska kolla in. Ni hittar jiggen tillsammans med de andra storlekarna på vår hemsida www.jiggar.nu. In och skaffa en och se till att ni får de här stora, så skitfiske på er.